Ska jag fortsätta med lite udda saker ska jag vilja kalla det nästan. Det som heter matematisk argumentation. Och nu är vi nästan inne på filosofi och logik saker här. Två stycken begrepp ska jag framförallt prata om. Och det första är implikation. Och en implikation, det är en koppling mellan två stycken påståenden. Om man ritar dem med en sån här pil. Man kan säga att det medför, om någonting händer så medför det att någonting. Så ett exempel är så här, ja men om vi vet att igår var det måndag. Det betyder att idag är det tisdag. Ja, så är det ju. Om det är måndag idag, ja, om det var måndag igår, så då blir det ju tisdag dagen efter. Så därför är det en implikation, det vill säga att om det är måndag, då betyder det att sen blir det tisdag. Så det här stämmer. Det är en implikation. Någonting medför någonting annat. Men om det är så här att det här gäller åt båda håll, då kallar vi det för att det är en ekvivalens. Och man kan säga att det är implikation åt båda håll. Och att det är pil åt båda håll också. Ett streck med en pil i varje ända. Som exempel då är att om vi har en triangel som är rätvinklig, så säger vi att en vinkel i triangeln är 90 grader. Om vi har, nu ritar vi lite grann här. En triangel är rätvinklig. Okej, då ser det ut så här. Så brukar man rita sådana. Betyder det då att en vinkel i triangeln är 90 grader? Ja, det ser vi här. Den är 90 grader. Men om det är tvärtom då? Vi utgår ifrån att en vinkel i triangeln är 90 grader. Betyder det då att en triangel är rätvinklig? Ja, det gör det ju. För är det 90 grader där, ja då är den ju rätvinklig. Så därför gäller det här åt båda håll. Så har man det där så medför det att det där gäller. Har man det där så medför det att det där gäller. Och det är alltså ekvivalens. Som sagt, det är lite ovan matematik kanske där. Vi ska ta ett exempel här också. Vi ska avgöra om det är implikation eller ekvivalens mellan de här påståendena. Vi har en fyrhörning som är en kvadrat. Nu ska vi kolla om det stämmer, den här pilen. Vi ska kolla om det stämmer. Fyrhörningen är en kvadrat. Ja, vi ritar en kvadrat. Alla sidor är lika långa. Jag kan till och med göra så där. Fyrhörningen är en rektangel. Så. Om en fyrhörning är en kvadrat, då är det också en rektangel. Därför att alla kvadrater är rektanglar. För rektanglar, definitionen för rektangel är att det ska vara två parallella sidor där, två parallella sidor där. De behöver inte vara lika långa, men de får vara det om de vill. Så därför gäller att om en fyrhörning är en kvadrat, då är den också en rektangel. Så den där stämmer. Tvärtom då, om vi vet att fyrhörningen är en rektangel, så där, är den då också en kvadrat? Och nej, det gäller inte, därför att en rektangel kan ju se ut på ett annat sätt än en kvadrat. Så därför gäller inte det där. Så därför kan vi då säga att, ta bort den där till att börja med. Så de här påståendena gäller om det är en kvadrat, så är det också en rektangel. Så den pilen gäller. Om det är en rektangel, så är det däremot, behöver det inte vara en kvadrat. Det kan vara det, men det måste inte vara det. Så därför blir ingen pil åt det där hållet. Så ska vi då rita en fin pil här. Så då ritar vi en sån pil där. Om det är en kvadrat, så är det också en rektangel.
Så, vi ska ta en från boken också, 8303. Vi ska avgöra om de här implikationerna gäller och vi ska motivera. Så nu kanske vi måste skriva lite grann. Ja. Nu ska vi kolla. X är lika med 0. Medför det att x, 7 upphöjt till x är lika med 1. Vi vet att x är lika med 0. Nu är jag en sån pil, men det är också medför. Det betyder att då ska vi, om x är 0, då ska 0 stå där på x:et. 7 upphöjt till 0. Vi testar och slår det på räknare. 7 upphöjt till 0. Det funkar inte på den här räknaren som jag har här. Men 7 upphöjt till 0. Testa och slår det på räknare. Då kommer ni få 1. Alltså. Det där stämmer. Så vi kan svara ja på frågan. Och motivera har vi gjort genom att räkna ut det. Vi vet att x är lika med 0. Sätt in det och få 1. Och då stämmer det. B. Cirkelns radie är pi. Det medför att cirkelns area är pi upphöjt till 3. Cirkelns radie brukar man skriva r. Vi vet att r, det är pi nu. Cirkelns area. Kan ni kolla på formelpapper om ni vill. Det brukar man skriva som pi gånger r upphöjt till 2. Och nu vet vi att r, det är samma som pi. Så i vårt fall då blir det pi gånger, och istället för r så skulle vi sätta in pi upphöjt till 2. Pi gånger pi upphöjt till 2. Det betyder ju pi gånger pi gånger pi. Och det är samma sak som pi upphöjt till 3. Så det där stämmer också. Och vi kan svara ja på frågan. Och motivera har vi ju gjort genom att räkna ut. Och se, om x upphöjt till 2 är lika med 49, betyder det att x är lika med plus minus 7. X upphöjt till 2 är 49. Det vi gör då är att vi löser det här. X upphöjt till 2 är lika med 49. Det löser man genom att man tar roten ur 49. Och så sätter man plus och minus. Som vi har lärt oss tidigare. Och roten är 49 är 7. Så vi får plus minus 7. Och det var precis det vi ska komma fram till. Så då stämmer också den där implikationen. Och vi kan svara ja på frågan.